God morgon allihopa. Roligt att se så många här. Jag heter Patrik Ström. Jag har nöjet att vara prefekt på den företagsekonomiska institutionen. En roll som dagens jubilar och presentatör har innehaft tidigare. En del år före mig. Men det är väldigt, väldigt roligt att kunna vara här. Och det här seminariet idag är ju en förlängning på just 90-årsfirandet. Och vi tyckte att det var lämpligt att kunna ta tillfället i akt att titta här bakåt och se på den utveckling som det företagsekonomiska ämnet har genomgått vid Handelshögskolan här i Göteborg. Men också använda detta för att blicka framåt. Hur ska vi då kunna använda de erfarenheter vi har inför framtida utmaningar kring internationalisering och ekonomisk integration i Europa och så vidare. Jag kan också tillägga då att jag är ekonomgeograf och företagsekonom. Och det är också lite spännande med den bakgrund som Sigge Engström har. Så det är extra lite kul att få vara här av den anledningen och lyssna till det här seminariet idag. Så och institutionens vägnar skulle jag vilja framföra ett stort grattis på 90-årsdagen. Och vi ser fram emot att lyssna till seminariet. Och nu ska jag lämna över ordet till professor Claes Alvstam. Tack. Ja, när vi planerade det här seminariet så var ju tanken att vi skulle ha en relativt lös struktur. Det vill säga att vi skulle låta Sigge få blicka bakåt och kommentera, och samtidigt så skulle vi trots allt ha ett antal olika aktiviteter, och det kommer vi då att ha. Men vi vill gärna behålla själva seminariemiljön, så att idén är att alla inblandade som finns här som har något att säga, och naturligtvis framförallt dagens festföremål kan få då tala fritt. Men vi har i alla fall en viss struktur som jag ska komma till. Sigge är ju jämnårig med drottning Elisabeth den andra. Erar med just detta. Och började ju arbeta på Handelshögskolan samtidigt som drottning Elisabeth besteg tronen. Och sedan har ju varit full fart sedan dess i båda fallen. Så att vi kan ju blicka tillbaka på en ganska lång tid. När vi planerade det här seminariet så sa vi då att vi skulle kunna tänka i termer av Handelshögskolan som ju är drygt 90 år. Sigge började med att påpeka att egentligen så är företagsekonomi ämnet i Göteborg ganska exakt 100 år. Därför att det var ju en ganska lång process av försök att skapa en handelshögskola i Göteborg. Sigge har då förtjänstfullt i den här skriften som då kom ut 2003 i anslutning till Handelshögskolans 80-årsjubileum. Under redaktion av Carl-Erik Gustafsson och som redigerats förtjänstfullt av Gunilla Gren som också är här. Där har Sigge skrivit en mycket omfattande bakgrund om framförallt då redovisningsämnet, men hela Handelshögskolans historia. Och här framgår då att efter den här långa sega starten i början av 1900-talet så blev det ett genombrott ungefär 1914 av en stor donation av konsul Ekman. Som då ledde till att man just läsåret 1915-1916 kom att börja skapa handelshögskolekurser i lite mer ambitiös skala än vad man hade gjort förut. Så man kan väl säga att födelsen för företagsekonomiämnet var just cirka 1915-1916 på allvar. Där fanns det då en tysk tradition som Sigge går igenom från de tyska handelshögskolorna, och var framförallt då Johann Friedrich Schär och hans idé om hur en handelshögskola skulle se ut. Men i anslutning nu till den här donationen så anställde man en koordinator, en person som skulle hålla i hela, en docent i nationalekonomi, Sven Helander. En ganska kontroversiell person, vågar jag påstå, men som då hade rollen att försöka ge det här nu en slags akademisk tyngd. Helander hade helt och hållet sin utbildningsbakgrund i Tyskland och kom så småningom tillbaka till Tyskland. Så att under ett antal år från 1915-1916 och framåt så pågick nu de här handelshögskolekurserna i en liten men ändå skala i högskolebyggnaden. Och man fortsatte att försöka då få pengar till verksamheten. Och det blev ytterligare ett par genombrott i början av 1920-talet på finansieringsfronten som då ledde till att denna handelshögskola kunde inledas 1923 med 11 studenter. Så
så att det var en relativt liten skala på den tiden. Och här handlade det ju också om rekryteringen av lärare och professorer till denna nya handelshögskola. Det skedde under Otto Nordenskölds ledning. Och från början så rekryterade man framförallt från Tyskland, som alla vet. Det var i stort sett bara tyska forskare som då sökte de här nya tjänsterna. Den första innehavaren av professuren i det som då hette handelsteknik hette Walter Malberg. Han blev inte särskilt långvarig i Göteborg när han kom att komma tillbaka till Tyskland. Och då kom Otto Nordenskjöld, som då var rektor, att ganska snabbt rekrytera en ung lovande doktor från Nürnberg, nämligen Albert Terfén, som då var 25 år gammal, men som togs in. Hadar Berglund har i sin minnesskrift sagt att han tyckte att den där rekryteringen den gick lite fort och att de övriga inte riktigt var inblandade i den här rekryteringen. Men det blev ju bra, påpekade Hadar Berglund. Och Albert Terfén var ju sedan kvar under 40 år innan han gick i pension så småningom 1966. Och det är ju ett antal personer här hos oss som har haft nöjet också haft Albert Terfén som lärare. Men Sege har inte varit Sege om det inte har varit så att Sege breddar hela tiden verksamheten. För Sege har det hela tiden varit ämnesintegration som har varit det viktigaste. Det vill säga att man måste se företagsekonomin då i ett större perspektiv. Så att i den här skriften så kommer Sege in på en rad andra utgångspunkter. Så att här så ser vi då Knut Wicksell, vi finner Ingvar Sven Nilsson. Han kommer också då att knyta in till ekonomisk-geografisk och ekonomisk-historisk tradition genom att dra in Walter Kristaller och Elin Heckscher och ett antal andra. Och det är väldigt typiskt Sege. Det karaktäristiska är just att Sege alltid har gått då vidare och bredare än vad många andra har gjort. Och att det är just integrationen mellan de här olika traditionerna som har varit, tycker jag, den röda tråden. När jag själv då började på Handelshögskolan 1968 så var Sege min första lärare. Så att på så vis kan man säga att det synsätt som Sege hade det kom att prägla min generation och min årskurs väldigt mycket. Vi satt i aulan här borta och vi var 275 stycken. Många av gossarna var utsläppta ur det militära och kunde ganska snabbt konstatera att den person vi hade framför oss var minst reservofficer. Det var ordning och reda och klart strukturerat allting, och veckorna hade nummer. Jag fick lära mig att det här var vecka 36 och tentamen skulle vara i vecka 40 och att i övrigt så var allting under en slags väldigt tydlig kontroll. Men vad jag inte visste då, det var att vi var utsatta för ett pedagogiskt experiment som egentligen bara varade i två årskurser. Sege hade då kommit tillbaka från Finland och blivit studierektor på företagsekonomiska institutionen och också chef för civilekonomutbildningen. Och jag hade som utgångspunkt att man ska börja med att presentera alla ämnen som finns. Så att istället för att kalla det här för företagsekonomi eller nationalekonomi eller något annat så hette kursen inledning till ekonomistudier. Och då istället för att säga företagsekonomi så fick det heta ekonomiska beslutsmodeller 1. Och nationalekonomi fick heta ekonomiska beslutsmodeller 2. Någonting som vi studenter ganska snabbt avkodade. Vi förstod liksom vad det var. Men för Sege var det väldigt viktigt att säga att det var ekonomiska beslutsmodeller som man kunde se från lite olika håll. Jag har här ur djupet av arkiven plockat fram då, de inledningsföreläsningar som Sege höll just den 3-5 september 1968. De som känner igen Seges sätt att arbeta känner igen sig ganska väl, för det var en ganska avancerad framställning. Jag har också så låtit Sege se mina föreläsningsanteckningar som så att Sege har fått dem. När jag läste dem så tänkte jag, hur mycket begrep jag av det här egentligen? Men det var väldigt elegant allting och väldigt väl hopkommit. Och vi som unga ekonstud kom ganska snart in i vad som var på något vis kärnan i hela handelshögskoleutbildningen. Att
Redan första föreläsningen så kastades det över en årsredovisning. Det var Becker. Och den skulle nu analyseras från alla möjliga olika håll. Och som ni kan se av den här matsedeln så kommer egentligen allt tänkbart som civilekonomutbildning skulle då handla om in under den här första föreläsningen. Och förutom då detta med ekonomiska beslutsmodeller 1 och 2 så kommer det då dessutom in ekonomisk-geografiska, juridiska perspektiv i den här utbildningen. Så att alla fick då presentera sig väldigt väl under den här tiden innan studierna började på allvar. Och inte nog med det, den femte terminen, det var ju så att utbildningen var 6 terminer på den tiden. Så innan man gick till sina specialkurser, vanligen då i företagsekonomi men också i nationalekonomi, så fanns det nu möjlighet att knyta ihop säcken. Så att SEGA hade skapat en kurs som hette ekonomisk integrationskurs. Och där skulle man arbeta i projekt och där skulle man verkligen få ihop alla olika saker. Så det fanns en sammanhållen idé med civilekonomutbildningen som väldigt mycket var SEGAs grundläggande idé. Tyvärr så kom ju det här experimentet bara vara i 2 år. Därför att från och med 1969 års studieordning så hade vi plötsligt en helt annan ordning. Men jag ville gärna återknyta till det här för att visa att det fanns en idé över hur handelshögskolor skulle se ut. Och att det var väldigt mycket SEGAs tanke. När SEGA sedan fortsatte som utbildningsledare för ekonomutbildningen med placering i Vasaparken så var det ju väldigt strategiskt att sitta där. För att om man inte, det här var ju långt ifrån en okontroversiell process, denna sammanslagning. Men att genom att SEGA satt i Vasaparken och var utbildningsledare så var det i alla fall då någon som hade kontroll över verksamheten och kunde leda den och möjligen då kanske också minska skadeverkningarna. Och jag minns under många möten i den dåvarande linjenämnden för ekonomutbildningen hur SEGA hela tiden också breddade perspektivet. Det var inte bara hur det såg ut i Göteborg som var det viktigaste utan här fanns det nu referenser till Svenska Handelshögskolan i Helsingfors där SEGA hade arbetat, till Handelshögskolan i Stockholm naturligtvis, men sen så också då till handelshögskolor ute i världen. Det är ju många av oss som kan erinra oss att Sankt Gallen, högskolan där, det var just den handelshögskola som på olika sätt var en slags benchmark. Så vi kommer att lära oss ganska mycket om Sankt Gallen under den här tiden. Och i efterhand kan jag väl säga då att när man då ser hur det var upplagt i bland Sankt Gallen så finner man att ja, där fanns det en del som vi kunde då lära oss av. Ja, så att, som ni märker så har det då hela tiden funnits en slags då CG-anda över oss som vi då på olika sätt har försökt att föra vidare. Och tiden räcker inte till för att säga alla saker, men jag vill i alla fall peka på att det är ett par grejer som vi hade tänkt att vi skulle ta upp som en slags då teman när vi träffas här. Först och främst naturligtvis utbildningsfrågorna, det blir liksom den röda tråden här, anknyter vi det här till utbildningen. Men sen så har vi också då tagit upp två stycken teman. Om det nu oväntat skulle bli så att det skulle bli tyst i lokalen, jag tror inte det, men om det skulle bli det så har vi i alla fall då två stycken teman. Det ena är att vi tänker ta upp frågor kring detaljhandelslokalisering som alltid har legat SEGA mycket varmt om hjärtat. Där kommer Martin Öberg som har disputerat på just en avhandling om planering av handelsplatser. Som väldigt mycket är då i SEGAs anda att ta upp den tråden. Och sedan om det nu skulle oväntat visa sig att bli tid över så har vi också planerat ett tema som också SEGA har sysslat en del med. Och det är skapandet av en ny handelsteori. En asymmetrisk handelsteori med mellanhänder. Man kan säga då att den här skriften som vi eventuellt kommer då tillbaka till, den får man inga poäng för i dagens bibliometriska värld. Men den innehåller, ska vi säga, en väldigt avancerat resonemang kring hur då olika teoriområden, ekonomisk vanlig neoklassisk teori men också ekonomisk geografisk, ekonomisk historisk och företagsekonomisk teori kan knytas ihop. Den här skriften kom 2001 och det är ett bra exempel på att SEGA långt efter sin pension fortsatte då att arbeta med de här frågorna och var den mest
vågar jag också påstå, flitiga gästen på biblioteket här och tog hela tiden då fram nya artiklar som ingen av oss andra hade sett och kunde visa sina kollegor. Det är nog många av oss här som hela tiden har fått sådana här små artiklar med tips om att den här borde ni läsa, och det borde vi naturligtvis göra. Men det var oftast den som var liksom först om att upptäcka de här olika sakerna. Så att så ser den grundläggande strukturen ut. Om det kommer att behövas någon paus eller liknande får vi då se, men att, annars har vi då planerat att vi ska hålla på till ungefär klockan 12. Och de som vill vara med så har vi planerat eller reserverat i Göteborgsrummet här nere möjligheter då att vara med på en lunch. Vi tar då detaljerna kring detta senare, men i alla fall vill förvarna om detta också. Innan vi eventuellt kommer igång med våra teman så vill jag gärna slippa in Seger för att bland annat berätta om hur Segersalen skapades och vad som är bakgrunden varför vi nu sitter här. Så att, ja. Bordet är ditt. Om vi får ta Segersalen först här, så var det så att Inger och jag skulle resa till USA 1978 för att studera. Vi trodde vi skulle studera ämnets internationalisering här, de ekonomämnenas internationalisering. Men vi upptäckte vi väldigt snabbt redan i Washington att det sysslar man inte alls med på östkusten. Utan det var på den amerikanska västkusten som man var internationellt orienterad. Men hur som helst, efter att gjort ett försök i Washington med en figur som påminde om Fernholm på sin tid, och du vet alla vad det innebar ur informationssynpunkt. Det var en farbror där som talade om Sydamerika. Så reste vi till Harvard. Och så där fanns det grejer, men inte på det internationella området. Utan de var ju pedagoger. Och vi hamnade på någonting som hette Institute for International... nu blir det stopp här. Det var ett institut i alla fall för educational management. Och de hade just igång en kurs. Och jag tittade på den kursen och tänkte hoppa in i den. Men den handlade bara om, huvudsakligen om de byggnader och fastigheter som tillhörde universiteten. Det var ju så att studenterna var inneboende vid de flesta amerikanska universitet. Och det där var ett stort problem för dem. Men det fanns ena halven. Vi var i Harvard, det är toppinstitution. De var just utsatta för en våldsam kritik från Stanford och MIT. För rektorn där hade en utvärderingssak på gång. Och det hör till bilden att de hade avskedat sin nationalekonomiska lärare. Och så hade de, för att han hade fått så våldsam kritik när han skulle föreläsa om internationell ekonomi. Och då ska ni veta det att tyngdpunkten i deras studenter var 30-35-åringar. Och de jobbade i sådana här lokaler som denna. Och det ledde till att man anställde Porter. Och han skulle då speciellt utveckla nya kurser i integration mellan företagsekonomi och samhällsekonomi. Och det gjorde han, och de skulle så småningom också bli internationella, och det blev en tjock väldigt volym ihop med Sölvelli från Handelshögskolan i Stockholm med flera om företagets internationalisering. Men nu ska vi återvända till det pedagogiska. Salarna såg ut som denna salen. Men, och här satt läraren då. Men den här sektorn här, som ni sitter i mittsektorn där, det var den aktiva delen. Studenterna bodde på läroanstalten i CAPS. Det var 7 studenter i varje CAP och de arbetade ihop med sina case där. Och det var sammansättat så att de skulle komma från olika delar av staterna. De skulle ha ingenjörsutbildning eller ekonomutbildning i grunden. Eller vara jurister och så vidare. Och när de var mogna för att diskutera ett case med läraren så satte de sig i mittsektorn här. Det var den aktiva delen. Kanterna här är passiva. De lyssnar. Där.
Och i mitt sektorn så betygsatte man, och mer än hälften av betygspoängen sattes i salen så att säga, beroende på hur de kunde föra diskussionen, vilka kvaliteter det var på inläggen och så vidare. Och det var väldigt intressant att följa den här typen av undervisning. Det framtida bekymret för dem var det, hur ska vi bäras åt med data? Skulle varje student ha en datautrustning eller skulle man ha något gemensamt? Och redan då var man inne på det att de kunde fuska på tentan med hjälp av dator på något sätt. Så att de har ju före sin tid på många sätt. Men jag tog med mig den här idén i alla fall till den här lokalen till Sverige. Och jag tog med mig många andra idéer också om integration. Men så den här lokalen, den var inte enligt byggnadsbestämmelserna i Sverige. Nej, det var den inte. Och då skrev jag till generaldirektören för Byggnadsverket som jag hade träffat i Stockholm i något tillfälle. Och sa det att så här ligger det till. Jag vill göra ett försök. Kan jag få rätt till det? Och tro det eller inte, de höll på att svimma i Göteborg. Så kom det en skrivelse som tillät den här byggnationen. Som är alltså utanför regelverket. Och sen så byggdes den i version 1. Och så småningom så kom den här lyxversionen till. När Handelshögskolan byggdes till. Och då justerades också stolarna. Det var så att stolarna stod lite längre tillbaka. Men flickorna var kritiska och sa vi vill ha stolen närmare bänken. Så vi fick konstruera om, flytta på alla stolarna någon decimeter närmare bänken. Så är det nu. Men däremot så kan jag inte påstå att jag lyckades få med mig lärarna på detta. Lärarna tyckte det, ja men herregud, sa han, jag kan ju dominera de studenterna härifrån. Jag kan dominera, jag ser alla studenterna. Det tyckte de var bra. Men däremot att föra en diskussion och betygsätta den, jag lyckades nog aldrig med det. Det om det pedagogiska här. Sen den där boken som du var inne på. Det var så att jag hade studerat. Jag hade varit stipendiat i Stockholm och studerat för Paulsson Frenkner och Folke Kristensson och så vidare i ett studieår, men verkligen var det väl kortare. Och sen hade jag kommit till Helsingfors som tillförordnad professor i något som heter marknadsekonomi, ett ämne som inte finns i Sverige. Men det är en skärning mellan företagsekonomi och nationalekonomi, och det var Gösta Mikvitt som stod för det. Och han var min mentor där. Men de hade ärvt det här systemet med korta kurser för Göteborg med 5-poängare. Och de var inte nöjda riktigt med det. Men de, eftersom den finska handelsskolan, eller den svenska heter, är organiserad i detalj. Det bestämdes programmet ett halvt år i förväg i april månad för dessa läsår. Och det gick inte att ändra en tum på det. Så den är totalt genomorganiserad och det är det fortfarande. Vad jag kan förstå ifrån där. Så orden till professorn var det. Du ska hålla föreläsningar för första årskursen som är så stimulerande och svåra att vi får fram professorsämnen. Det var litsen. Och det förde jag ju med mig till Göteborg sedan lite grann av de idéerna. Det skulle vara svårt, man skulle stimulera. Och i Göteborg blev det tyvärr på det sättet att de från Chalmers, de hade studievana, de var överförtjusta. Men alla andra nästan var djupt chockade krav som ställdes. Men hur som helst, i Helsingfors lyckades jag fram 3 professorsämnen. Det var så att den generationen, de hade stupat i slaget i Karelen där i slut 1944. Där. Så det var en hel kader av ungdomar som var borta alltså. Och därför måste man försöka få fram en ny kader forskarämnen där. Det var en central, och det var bekostat av Nordiska rådet och av Fulbright-fonderna. Så att jag hade 2
amerikanska kollegor och så var det jag själv som skulle försöka få fram de här nya studenterna. Och det var så tillvida lyckat att Grönros, som är den mest kända av de här adepterna, han gick första årskursen för mig. Han blev sedan en mycket berömd professor i USA i marknadsföring. Och han räknas som en av de 10 bästa marknadsföringarna i rankingen i Förenta Staterna. Så man får väl säga att han var lyckad ur den synpunkten. Han svimmade väl inte på föreläsningen i alla fall. Jag tittade lite på de föreläsningarna och de var ganska fordrande. Men vi återvände till Göteborg och försöken där. Så var du var med första året, tror jag. Nej, var det andra 68? Året. Var det 68? 68. 68, ja. Då skulle var och en få en... Det skulle vara långsiktsplanering som var temat. Och varje student skulle få en bok i långtidsplanering ifrån företagsnivån, en ifrån den regionala nivån och en ifrån den statliga nivån. Och de som överlevde det, de fortsatte studier. De fick skarpa, det skulle vara skarpa utredningar. De skulle visa vad man höll på med inom ekonomi. Och det var långtidsplan för Svea rike. Och det var långtidsplan för något företag i Malmö. Eller var det plåtmanufaktur eller någonting sånt där. Ja. Och sen kom det igen. Var avsikten att man skulle följa upp det här efter... Var det sjunde terminen? Femte terminen, ja. Och då bad det sig inte bättre än att man konstaterade att ingen av de här planerna hade hållit. Så det blev kaos bland studenterna. För man förstod inte riktigt det att långtidsplanering är strategiplanering. Det måste finnas många alternativ att välja på. Utan man laxar på ett alternativ. Och det var hela vägen upp på regionplaner och rikesplaner. Var konstruerad på det sättet. Och det gick åt skogen. Det var naturligtvis någon konjunktur som svängde och så blev det inte alls man har tänkt sig. Så att studenterna kom till mig och sa aldrig mer en sådan kurs. Så slutade det pedagogiska experimentet. Men det var intressant. Jag ska återvända lite till skolans start, den där boken du hade där. Min stora profet här, det är Schmalenbach alltså. Han sysslade med resultatanalys i företaget. Och både ifrån företagssidan och ifrån marknadssidan. Men han utvecklade, och Taffén fortsatte att utveckla det här med kontoplaner och så vidare på den sidan. Men hans schema där ifrån 1920. Jag hade tillgång till Taffens lärobok, den var från 1920. Och där hade han fyllt i, duktig student som han var, en del klargörande över Schmalenbachs föreläsningar. Och det... Man kan säga att Folke Kristensson, som sen blev den första ekonomidoktorn på Handelshögskolan i Stockholm, han hade fångat upp det där med resultatanalys ifrån Schmalenbach. Man ska nämna det att Schmalenbach var sakkunnig för alla tjänster i Sverige inom det här området. Så han kommer att prägla Stockholm, han kommer att prägla Göteborg. För han anlitar som sakkunnig hela tiden i de första åren så att säga. Och man försökte rekrytera honom till Stockholm men han kom aldrig till tjänsten där. Det var kring 1912-1913 någonstans i den tiden. Så att vi var naturligtvis väldigt influerade, men man måste ha klart för sig det att det vilade Schmalenbach anda över, och han var otroligt skicklig som analytiker och lärare. Han hade samtidigt den praktiska blicken, vilket är ovanligt i de här sammanhangen. Så att han spelade stor roll för att rekrytera adepter till skolan här, och han kom att dominera både i Stockholm och Göteborg. Säkert de första 20-30 åren av utbildningen i alla fall. När jag kom hit 1948 så var det ju en redovisningsskola kan man säga det. Och jag kom hit ifrån Karlberg.
Och jag har skrivit en artikel om det. Och det gällde ledarutbildning och så vidare i Sverige. Så låg alltså krigsskolan eller kadettskolan absolut i topp i det här riket. Alltså långt före. Och de internationella ekonomerna som jag hade på 1970-talet, de fick case som var konstruerade från mina erfarenheter från Karlberg. Det var sekvenser alltså. Startade med en kort föredragning om en problemområde och sen så byggdes det ut. Och jag tittar på skrivningarna där. De fick lämna in papper och så kom det ut nya papper och nya förutsättningar och så skred det framåt så att säga problemställningen. Och det blev inte det där brottet som blev i de första försöken här. Att man gick på en ganska stel plan så att säga och så brast. Utan det var mera en strategidiskussion. Ja, så var det. Då det gäller modeller idag så ska vi se om vi hittar knappen här. Det är efterfrågekurvans utseende för produktinnovativa företag, Köpenhamn och Harvard. Jag har hängt upp mig på Brems. Enligt släkttavlan så lär jag vara släkt på långt håll med Brems. Men jag har inte lyckats bevisa det. Släkttavlan är väldigt stor i Danmark för dessa bremsar och bremse. Men han studerade då i Harvard och under Chamberlain och det var sambandet mellan produktkvalitet. Han var den enda ekonomen i Sverige med företagsinriktning som förstod det här med produktutveckling av nya produkter. Alltså. Han var den enda som lyckades fånga upp det. Om man nu tittar på de klassiska ekonomerna här, Folke Christensson och så vidare, som skrev de första avhandlingarna, så var de väldigt fast i en hemmamarknadsdiskussion så att säga. Och det gjorde det att nästa skede då marknaden öppnade så hade de väldigt svårt att hänga med. Men den här mannen Brems, han hade det här. Och nu ska jag visa hur det ser ut. Han hade den här locuskurvan, men här på priset så hade han också kvaliteten med alltså på produkten. Så att han, i hans mest extrema uttalande så sa han: vi startar med bicycles och slutar med helikopters. Och detta var alltså 1950. Den första helikoptern hade demonstrerats i Köpenhamn året innan, tror jag det var. Så det var väldigt radikalt att använda helikopter här som exempel på produktutveckling. Och den här vackra figuren, han hade två jäkliga sakkunniga när han disputerade. De ansåg att den här figuren hörde bättre hemma i museum för modern konst i Köpenhamn och inte i en avhandling. Så han stack till staterna direkt efter disputationen och blev mycket känd professor där med stark pedagogisk profil. Om man tittar numera här så kan man ju se allting på dator, så finns det en lång beskrivning på honom i USA. Han var känd som den bästa pedagogen. Nå, det var den här locuskurvan här och det var kvaliteten och här var kvantiteten. Här var den, så här såg efterfrågekurvan ut för T-Forden, den där klassiska bilen. Det var en normal efterfrågekurva och så slutade det här nere utan diskussion. Men han hade lagt upp en efterfrågekurva här med olika Ford 47 och Ford Lincoln och så vidare här. Och på det sättet. Var det rätt då? Är det en bra beskrivning? Ja, jag har studerat Volvo Trucks ekonomiska statistik. Och kommit fram till det att de följer den här precis. På den här axeln så har vi hästkraftantalet på motorn. Det är styrande från 28 hästar till 750 idag, ja. Så det är en viss produktutveckling. Och vagnarna följer därefter. Och det gör det att den här locuskurvan förskjuts uppåt. Det blir ju en internationell marknad. Så att det här, alla svenska ekonomer var fast i den
priskontroll och en sluten marknad. Alla ekonomer från den här tiden då Brems var effektiv så att säga. Men han var den enda som hade dynamik i sin modell. Va? Men det var inte tillräckligt dynamiskt. Vad som hände här var ju att marknaden, i detta fallet för Volvo Trucks, exponerade utomlands och de kunde så småningom bli världsledande då det gällde export till andra länder. Och det hade han inte funderat ut, utan det har jag lagt till här. Expansions, det var det här med helikopter, alltså de 750 hästarna istället för de 28 som var i början på 30-talet. Så det var en enorm utveckling i det här schemat. Och det var den enda egentligen ett av de företagsekonomiskt inriktade professorerna som hade en ordentlig produktdynamik med i sitt resonemang. Men det undervisades inte på detta. Det hade varit bättre om Sven Nilsson hade varit sakkunnig eller på den disputationen än de här två gamla danska professorerna som bara ville hänföra det hela till museet. De skrämde bort en av de största begåvningarna vi har haft här. Ja, det var det hela. Jag vill se om du trycker på det. Är det någon som vill kommentera här? Det finns ju mycket att säga och lägga till. Att ordet är fritt. Vad säger Volvo? Hur går det med de 750 hästarna? Det går bra med det, men det finns andra faktorer än hästkrafter som är viktigt också. Det ska vara Scania i år. Och göra syntes på Volvo Trucks och Scania. Ja. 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 Rolf Lundin, ja, också perfekt en gång i världen. Jag har inte sån här riktigt anknytet till det du har sagt, men det var skönt bara att höra din röst så att säga. Den känner man igen, den ändras inte tydligen. Och sen jag råkar vara den som efterträdde Seger då, som studierektor en gång i tiden. Och så var jag prefekt för företagsekonomi också, företrädare för till någon annan aktör här tidigare. Men det jag skulle säga, det var i introduktionen så talas det mycket om att CG är väldigt entusiastisk inför att behålla helheten på något vis. Alltså. Inte att ha de här stuprören, utan istället tydligt integration. Och då skulle jag vilja fråga, är företagsekonomi som ämne ett bra ämne? Alltså jag har en gammal doktorand som jag har tagit efter som säger det här. Ju äldre jag blir, ju mindre företagsekonom känner jag mig. Att man är lite geograf, man är lite grann utav statsvetare och jurist och sånt där samtidigt på något sätt. Alltså. Är det sånt du förespråkar också? Eller är det bara att dra för höga växlar på det som introducören sa tidigare? Ja, det här har diskuterats av en känd nationalekonomisk professor i Stockholm som påstår att företagsekonomin saknar ett kärnämne. Men jag menar det att Schmallenbach och hans efterföljare med alltså resultatanalys, det är så att säga kärnan i ämnet. Sen så ska den resultatanalysen utvecklas på tillverkningssidan, på insidan av företaget och på marknadssidan, på utsidan av företaget. Och det är både på den yttre marknaden och på inköpsmarknaden. Då jag höll till på Handelshögskolan så sa vi alltid det att ämnet distributionsekonomi saknar inköpssida. Det var alltså ingen undervisning på inköpssidan. Och den togs över av Chalmers och professor Lars-Erik Galde, som nu kommer härifrån också, har varit min elev. Han sysslar ju nästan enbart med den industriella sidan, som är så att säga baksidan på det marknadsorienterade företaget. Så att på så sätt så täcker man in det hela. Men jag menar det att resultatanalysen utvidgad på det här sättet, det är kärnan i ämnet. Sen så kan man bygga ut åt olika håll så att säga. Det är väldigt naturligt att bygga ut den regionala vetenskapen, eftersom marknadssidan både på konsumentsidan och på den andra sidan är så flagrant geografiskt betingad.
Och här står den geografen som och hans efterföljare som har tittat på Volvos inköpssida i USA, är det väl? Eller, olika Sydamerika. Håll, olika håll. Ja, och det är ju oerhört intressant. Men det är ingen företagsekonom som har sysslat med det. Företagsekonomerna ligger på konsumentsidan fortfarande, på marknadssidan där i huvudsak. Men de som sysslar på den tekniska skolan, alltså på Chalmers-sidan, de har ägnat sig och utvecklat det andra fält så att säga, som var helt outvecklat här vid Handelshögskolan. Att jag vet inte riktigt vad jag ska svara på det, men jag menar att kärnan är resultatanalysen. Alltså jag bara tänkte säga att världen är ju inte riktigt konstruerad på samma sätt som våra vetenskapliga discipliner. Nej, nej. Och på något vis, världen ändras nu också väldigt snabbt. Alltså i och för sig som alltid sen jag började som akademiker sagt att världen är så mycket mer komplex nu än vad det var tidigare. Så. Men har liksom inte, tycker jag, tagit konsekvenserna, dragit konsekvenserna av det. Utan, alltså, ja, vi har ju intervjuat Albert Erfén en gång. Han tyckte egentligen att distributionsekonomi och administration, det var ju inte mycket att ha egentligen. Det skulle vara liksom traditionell redovisning, årsredovisning och sådär. Och jag höll inte med honom då. Jag gör ändå mindre nu idag. Och jag tycker också att företagsekonomi som ämne på handelsskolor som bör ägna sig lite mer åt det som händer i samhället och i världen just nu. Tack. Jag skulle säga det att... Jag är nöjd med din föreläsning. Det var bra. När jag studerade i Stockholm 1957 så läste jag för Paulsson Frenkter och för Gunnar Westerlund. Och det var helt olika ansatser. Frenkter var då inne i den operationsanalytiska epoken med en strikt KI-analys så att säga. Medan Gunnar Westerlund hade gjort fältstudier bland annat i Televerket och så vidare. Och för de som var doktorander där så blev det väldigt svårt att få ihop det så att säga. Men det visar ju att ämnet hade liksom två ingångsmöjligheter åtminstone. Den ena beteendevetenskap och den andra då ekonomisk analys. Och många av doktoranderna bröts ner av det. De visste inte vilken sida de skulle stå. Ja, nu är det många som är intresserade. Holger Formgren som var en gammal trolig elev. Ja, jag kommer från den här skolan också. Och jag hade väl Segel som lärare, men framförallt Terfén. Jag började här 1956 och då var ju redovisning ett slags huvudämne. Och vi fick läsa kontoplaner och det var väl kärnan i så att säga den företagsekonomin. Att jag inte fortsatte karriären här utan blev tvungen att starta ett annat institut som heter IHM. Det kan ju bero på många olika saker, men det kanske är en sak som jag saknade här och som inte har liksom utvecklats på samma sätt här som på andra högskolor, och det är marknadsföring. Då på den tiden när vi studerade här på 60-talet och 50-talet, 60-talet, då fanns inte ordet marknadsföring inom den här högskolan. Det kallades distributionsekonomi. Och för mig som hade startat ett institut i marknadsföring så var det väldigt enkelt att konkurrera med Handelshögskolan. För här fanns inte marknadsföring. Men det fanns det på det institutet som också hette Institutet för högre marknadsföringsutbildning. Så jag undrar ju fortfarande varför var Handelshögskolan i Göteborg så främmande för det här med att bygga upp någon typ av organisation kring det här med marknadsföring. Det fanns ju kanske inte minst i Amerika så fanns detta. Och Seger berättade själv att i Helsingfors så fanns det ju detta på Svenska Handelshögskolan, fast den kallades marknadsekonomi. Och vi kände ju till Grönfors också senare. Så att det är min fråga.
idag kanske det finns ett ämne här som heter marknadsföring eller marketing management eller någonting. Det skulle vara glädjande om det hade hunnit så långt, men det vet jag. Jag har inget direkt svar på det, men det var så att distributionsekonomin kom ju att bli starkt bunden till företagsräkningar, det vill säga beskrivning av detaljhandel och grosshandels struktur. Det kom att bli, Gerhard Törnqvist sysslade mycket med det, och Ulf von Trolle, han försökte också utnyttja företagsräkningarna för att skriva sin bok i distributionsekonomin. Så att det, tyngdpunkten låg väldigt mycket på beskrivningen av strukturen och inte så mycket på beslutsproblematiken i marknadsföringen. Utan när Kotler kom, och det förhållande i Helsingfors var det att vi hade Gutenberg som huvudbok för masterutbildningen i Helsingfors. Och det var en tysk lärobok. Den ligger nu nästan i sin 30:e edition i Tyskland. Vi var nere där för några år sedan, så den 26:e editionen av Gutenberg. Men den var huvudlärobok där. Men så kom då Kotler 1947. Och jag var den första att direkt koppla in Kotler och ha den i slututbildningen då. Nu förekommer den som i grundutbildningen istället. Så att det har skett en markant förskjutning. De finska professorerna där i Grönros och liknande där, de är starkt marknadsinriktade så att säga i sitt, och där kommer ju beteendevetenskapen in hos oss med Wernerud till exempel. Men jag har inget absolut svar på just det där med marknadsföring. Det var en Trolle som var uppväxt precis som jag med de här strukturundersökningarna, det tog mycket tid. Han hade ett litet avsnitt i slutet på del 2 distributionsekonomi där han nämner det här med marknadsföring. Men det ser inte jag som någon kraftfull approach till det ämnet, som väl idag betyder kanske mer än en redovisning i många företag. För överlevnad till exempel. Fler inlägg. Ja, nej, jag tänkte spela vidare på det som Rolf här tog upp om jag säger, kanske också i Segers anda, om jag säger så, mer en helhetssyn, en bredare syn på företagsekonomin. Och titta lite grann framåt av företagsekonomins utveckling framåt. Och jag tänker då också på den debatt som har kommit upp bara de senaste kanske månaderna, framförallt i Stockholm, om det finns en kritik mot företagsekonomin att den är alltför snävt inriktad så att säga på företagets direkta ekonomiska utveckling, och man efterlyser en bredare syn på företagets roll i samhället. Det här tycker jag tror jag är väldigt intressant, och det finns en stor debatt om liksom företag och etiskt beteende i samhället och socialt och CSR och allt vad det heter. Jag tillhör inte de som är företrädare på något sätt för den så kallade intressentmodellen, utan jag tror att företagets så att säga, grundläggande uppgift är att förvalta kapital. Men däremot är det ju på det sättet att ett företag är ju en del av samhället och kan inte liksom leva i ett vakuum ifrån de värderingar och den utveckling som finns i samhället. Och där ser man ju idag, alltså tycker jag, en väldigt ökad komplexitet när det gäller frågan om hur företag ska ledas, drivas och ledas i det moderna samhället. Där man alltså på ett helt annat sätt är tvungen att, så att säga, ta hänsyn till de värderingar och de förändrade värderingar som finns i samhället. I olika avseenden. Alltså, det har ju nu kommit en krav på så kallad hållbarhetsrapportering och så vidare. Och det där tycker jag är en väldigt intressant fråga. Så jag tycker men jag ser att utbildningen i företagsekonomi här ligger efter. Alltså man deltar, som jag ibland gör, på konferenser och olika slag internationellt, så är det mycket diskussion om etik i företagsverksamhet. Och jag tillhör inte de som tror att det löser man genom en kurs i etik i en ekonomexamen. Utan jag tror att det måste ske genom att man på ett helt annat sätt än vad man, vad jag känner igen i alla fall från min utbildning och även senare,
så här, integrera företagets verksamhet i samhället och till exempel alltså lägga mer vikt vid kurser av typen ekonomisk historia, ekonomisk politik, sociologi och så vidare. Det tycker jag att det var intressant att höra Seges kommentar till, som jag uppfattar har varit en företrädare under alla år för att liksom inte se partikulärt på företagsdrift utan mera brett i den helhetssyn. Så jag får inte säga en kommentar till detta, Seges. Ja, det jag heter för övrigt Per Lekvall, glömde jag nämna. Va? Jag är också gammal elev till CG, kan jag säga. Jag gick ut 67 här på Handels. Det är alltså en svår fråga. Det är överhuvudtaget ett klassiskt problem som vi står inför här. Hur långt man ska gå. Simon studerade företags... eller rättare sagt management schools. Och han kom fram till det att organizing a professional school is very much like mixing oil with water. Och what is important is that the administration take the lowering of barriers as a major goal. Jag tror att detta senare är det knepigaste problemet man har i dagens handelshögskola, nämligen det att man konkurrerar om en gemensam budget. Och det gör det att om man för fram någon integrativ idé i företagsekonomi så störs nationalekonomer eller geografer av det, för det kan ju bli en tjänst så att säga. Så att budgetkonflikten är väldigt stark inom universitetssystemet. Det är ännu värre inom universitetet än det var på Handelshögskolan på sin tid. Och det gör att det är oerhört svårt att i en samlad utbildning gå utanför någon sorts kärna så att säga. Och att företagsekonomin skulle utvecklas i en samhällsvetenskaplig riktning så att säga. Det har den gjort i stor utsträckning tack vare beteendevetenskapen, men ändå inte, eller är du inte nöjd så att säga. Uttryckte det beträffande den här Uppsalaskolans uppläggning, att man har utsuddat begreppet företag, det vill säga de går ju mera på förhandlingslinjen så att säga, att företag konkurrerar inte, utan idag med den starka produktutvecklingen är så förhandlar de sinsemellan och det blir liksom en förhandlingskedja och inte en konkurrenskedja. Och det finns alltså ekonomer som har noterat den här utvecklingen för företagsekonomin. Ja, en kort kommentar. Ja. Alltså, det ser jag till och med nog ganska traditionell företagsekonom i det här senare avseendet i varje fall. Men jag tycker det är intressant. Alltså, den risk jag tycker man ser i Sverige, och det är kanske inte bara ekonomutbildningen utan flera utbildningar som kan man säga ligger till grund för de ledande positionerna i samhället. Där ekonomer, tekniker, jurister och kanske främst. Att risken är att vi utbildar väldigt snäva, inte säga fackidioter, men fackligt väldigt snävt inriktade personer. Att vi utbildar räknelistar, om man säger så, inom företagsekonomi. Jag tycker det är intressant jämförelse om man tittar på det amerikanska systemet. Där är det ju på det sättet att grundutbildningen, akademiska grundutbildningen så att säga, bachelorutbildningen, den kan man ju läsa i väldigt brett och många gör det också. Och sen är det först på masternivå så att säga som man koncentrerar sig på sitt speciella ämne. Om man nu blir law school eller business school eller vad det nu är för någonting. Mm. Här däremot så specialiserade vi oss redan efter studentexamen ganska snävt. Alltså. Och det tycker jag kan vara problem. Mm. I Oxford fanns inte företagsekonomin som ett grundläggande ämne överhuvudtaget. Utan den förekom bara på masternivå. Mm. Självklart tar ju upp en av grundbultarna i ekonomutbildningen och det här är ju ett problem som vi hela tiden ju har levt med. När jag själv kom till Hanken, jag gick i Seges fotspår även där,
så insåg vi efter ett tag att institutionen var inte en resultatenhet, utan man var anställd på Svenska Handelshögskolan i sin helhet. Och att professorerna konkurrerade då inte med varandra, utan med stora konkurrenter. Det är ju inom akademisk problematik, ja, precis. Men vi har ju en verklighet här utanför. Ja, men poängen var ju, ska vi säga, att i vårt system har man alltså skapat en konkurrens inom akademiskt som kanske inte är nödvändig. För att i Helsingfors var ju den stora konkurrenten den finska sidan på den andra sidan gatan. Det var liksom där man hade sin konkurrens. Jag håller ju helt med om, ska vi säga, själva analysen. Sten Jönsson som efterträdare till Albert Alfvén. Jag blev ju anställd på Handelshögskolan 1964. Och den tid som jag har varit här, så den mest dramatiska händelsen var ju sammanslagningen med universitetet. 1971, och då var ju Handelshögskolan den lilla delen, och den företagsekonomiska institutionen vid universitetet hade ju 600-700 studenter varje år, och du måste ha suttit mitt i den smeten. Jag var ju i en del av ämnet då. Kan du kommentera vad det innebär att ta in att tredubbla antal studenter på en termin? Ja, det var ganska ohyggligt. Jag stod i den stora aulan i universitetet och undervisade 450 studenter i kostnadsintäktsanalys från en lärobok i nationalekonomi som är ganska svår. Att det, Polmagutbildningen hade ju en bättre anknytning till nationalekonomi än vad Handelshögskolan hade på den tiden. Det är ganska klart att det var på det sättet alltså. Men att det var väldigt svårt, och det blev ju ett enormt bortfall i och med sammanläggningen där med universitetet. Jag tror att vi hade en prognos med tanke på intaget på någonting på 450 studenter som skulle examineras ut, och det var då 70 någonting sånt där, 69-70 var det nog. Och den gick upp till Statistikverket i Stockholm, och jag tror vi fick ut 40 eller 50. Att det var ett enormt bortfall av studerande, så att säga. Alltså 90% gick åt skogen, så att säga. Så att det var ungefär vad som inträffade. Men jag tycker fortfarande att polmagutbildningen var en stark utbildning. Alltså. Och där var ju samhällsvetenskapligt inriktad med statsvetenskap. Det var ju 4,5 år. Ja. Och jag tycker det var jättesynd att under den här epoken att universitetet la ner den utbildningen. Jag fick kämpa för ekonomutbildning. Jag var tvungen att gå upp på expeditionen för studentantagning och säga till dem att det existerade en ekonomutbildning. För personalen där var ålagd att säga att det inte existerade. Det existerade bara ämnesutbildning. Och på så sätt... Magarna hade ingen som gick dit och klagade, så de försvann. Och det var jättesynd, för det var en väldigt bra utbildningskombination där med statskunskapen i det också. Det gav det där lite grann som du efterfrågade. Så att och de fungerade alldeles utmärkt i förvaltningen också. I Tyskland mötte vi, Ingrid och jag gjorde resor i Tyskland helt på vad det 90-talet eller någonting sånt där, va? Och då mötte vi sådana ekonomer hos varandra på magutbildningen i de här olika förvaltningarna. Och de var jätteduktiga alltså. Väldigt kunniga både på företagsfrågor och på samhällsfrågor. Att det är en av de stora förlusterna så att säga, med sammanläggningen här, att man inte bevakade den sidan ordentligt. Så vad säger du själv? Jag kom ju in... När jag hade lissat så jobbade jag på universitetssidan, och då var jag den som kunde räkna utav lärarna. Och vi hade då 650 studenter i andra
ja, B-kurs som det hette då. Och alla de andra lärarna vägrade att ta den här matematiska delen. Så jag hade 13 övningsgrupper av 50 personer. Morgon, eftermiddag, i en och en halv vecka då, körde samma sak. Och det där var ju inte, det var ju inte bra alltså. Nej. Varken för mig eller, jag gick ut och spydde ibland och så gick jag in i handen. Men det blev samma lektion, exakt efter 10-tal gånger så var det precis likadant, så det var rättvist på det viset. Men det var en storlek som var orimlig. Och det där tog några år innan vi fick ordning på. Det var ju kombinationen av att själva sammanslagningen och att man tog bort spärrarna i utbildningen på en gång. Egentligen var det som var det värsta. Jonny, som också var med på den tiden. Jonny Lindström heter jag. Jag är en av de där försvunna. Jag är polymal från början. Jag kom också in tidigt på Handelshögskolan, men dock mycket senare än de tidigare talarna. Men jag skulle följa upp det som Per och Sten var inne på. 1970 så började jag som lärare på universitetssidan innan denna sammanslag. Och bara för att belysa vad som kunde hända i samband med det fria inträdet försvann. Eller när vi hade det fria inträdet. I en hösttermin, jag kommer inte ihåg vilket år det var, så trodde vi att vi skulle få 400 elever. Och vi hade bokat biografen Göta, som numera återuppstånden i Götaplatsen. Men för säkerhets skull så bokade vi en session klockan 10 och en klockan 2. Och A till L skulle komma 10 och de som var senare i alfabetet skulle komma klockan 2. Och det var introduktion och upprop och registrering och allting på en plats. Och vi trodde att vi skulle få 400 studenter totalt. När vi summerade dagen hade vi 800. Och det var bara att gå hem alltså och göra om. Och vi fick konstruera 25 stycken övningsgrupper. Och vi hade ju planerat för hälften, 13 eller 12 eller då. Och då gällde det att få lärare till detta bland annat. Det gällde att få lokaler. Bland lärarna så var det så här då att, ja, du har ju undervisat i elementär bokföring. Så du kan väl ta avancerad bokföring. Och du har ju inte undervisat alls, så du kan väl ta elementär bokföring. Ja, ungefär den stilen var det. Ja. Och vi fick ju improvisera, vi löste det på något sätt. Men det dåliga med det var ju det som Sten beskrev här. Man hade mycket elever och kanske var bristande kvalitet på lärarna också. Det goda med det var att vi som var lärare, vi tvingades undervisa stort sett alla ämnen på grundnivån. Vi tvingades undervisa i KI och i redovisning och marknadsföring och administration och sådär. Ibland låg vi en vecka före studenterna, ibland kunde vi ligga en halv termin före studenterna i alla fall och läsa in det hela. Och varför ser jag att det som är goda då, och det är det jag vill komma till en fråga till Sveger på. Det som vi upplevde, som jag upplevde då som var med i den här, det var ju att man fick en bredd. Man fick en bredd på ämnet, man fick en förståelse på vad som hände, man fick en förståelse på möjligtvis vad ledarskap skulle kunna vara och vad företagsledning skulle kunna vara. Därför man var inne på alla de här ämnesområdena på ett ganska kvalificerat sätt då, åtminstone akademiska där. Det här har jag stor glädje av i livet. Jag har jobbat mycket med ledarutveckling i många länder och har känt den här tryggheten i mig själv, att jag har haft en bredd. Och det tror jag saknas väldigt mycket för våra unga elever. Att man får den tryggheten, att få den bredden. Och då skulle jag fråga dig på den här introduktionen då, hur du ser på forskarutbildningen idag. Alltså till forskarutbildningen idag så kommer man som ung studerande till en högskola, till exempel Handelshögskolan. Man väljer sitt specialämne. Man läser i ett antal år, man master och man blir smalare och smalare. Sen går man direkt in på forskarutbildningen och man blir ännu smalare. Och man ska meditera sig och skriva artiklar inom ett ännu smalare område, för annars får man inte de publicerade. Hur ska man kunna få ut ny kunskap, ny vetenskapliga nyheter och så vidare, när man har en kader som är mycket, mycket smalare? Inom citationstecken enbart, alla är inte det, men många är det. Hur ser du på den utvecklingen i ett framtidsperspektiv?
Ja, det är svårt. Jag mötte det extremt i Helsingfors. Det var så att förutom mig själv så hade vi två Fulbright-professorer från Förenta Staterna. En del var väldigt breda i sin utbildning, någon kan man säga. Men flertalet var ju oerhört mycket svårare specialiserade än i Sverige. Jag fick in en professor som man skulle introducera som var expert på köteori. Men inte bara på köteori utan ett litet smalt område inom köteori. Och det var väldigt svårt att placera honom som lärare någonstans. Va? Men samtidigt så fick vi in en professor från MIT som hade sysslade med investeringen av vägnätet alltså. Jag har tappat namnet på henne nu, men hon blev världsberömd sedan. Och det var väldigt roligt att höra hennes föreläsningar. I forskarutbildningen här i Göteborg så var jag medveten om det här problemet. Att det fanns många smala forskningsfält och smalare blev de. Så jag hade en ganska bred... Den undervisningsskyldighet jag hade som utbildningsledare var ganska begränsad. Och den använde jag till forskarutbildningen. Och då hade jag en väldigt bred kurs där som inledde doktorandkursen. Det var mitt bidrag så att säga i det här. Det är säkert ett svårt problem fortfarande. Jag kan beskriva utvecklingen som den är nu. Jag kommer direkt ifrån en kongress för redovisare. Där vi fick höra hur Stanford har sin forskarutbildning i redovisning. De har 12 doktorander och de har 12 professorer. Och de har som högsta princip att ingen av professorerna får försöka att klona doktoranderna till sin egen avbild. Doktoranderna har som uppgift att lära sig så mycket som möjligt av de här professorerna. Och de har mycket mera kurser än vad vi har. Det är 5 år inklusive sommararbete. 5 års heltidsstudier. Så de satsar på kvalitet på ett helt annat sätt än vad vi kan göra. En kollega från USA som har rötter i Finland, han sa att Finland med 5 miljoner invånare finns det 8 doktorandprogram i redovisning. I Michigan där han arbetar med 10 miljoner invånare finns det 2. Och jag försöker att driva lobbyverksamhet för att vi ska koncentrera våra resurser. Satsa på kvalitet i Sverige. Men det är stört omöjligt. Alla högskolor ska ha en egen forskarutbildning med en professor som är så här små. Det blir katastrof tror jag. Vi ser det precis på lärare redan. Ja, det är en intressant reflektion. Någon ytterligare som vill ta upp något tema? Någon som vill ha en teknisk paus? Bara en minut eller två för en bensträckare så finns möjligheten till detta just nu. Nej, alla är härliga. Okej, okay, då fortsätter vi. Ska vi helt enkelt gå vidare till ett par av de teman som vi har tänkt oss? Jag ska bara säga några ord här om den asymmetriska handelsteorin och CG:s idéer när det gäller detta. Som jag nämnde så CG producerade ganska många skrifter av det här slaget som kom fram internt men som då tyvärr aldrig ordentligt spreds. Så det kan jag säga efterhand tycker jag var synd därför att i den här skriften som jag plockade fram ur hyllan från 2001 så finns det oerhört många olika aspekter som hade varit värt tung publicering på olika sätt. Vad säkert tar upp här är egentligen hur man integrerar olika infallsvinklar i ekonomisk teori där man dessutom tar in ekonomisk historisk och ekonomisk geografiska ansatser. Han tar sin utgångspunkt från det Nobelsymposium som skedde kring Bertil Ohlin 1976 där det fanns ett försök just att åstadkomma detta.
Och inte minst att här drogs då in ledande forskare i internationell ekonomi tillsammans med det som så småningom blev internationellt företagarforskning, till exempel Dunning deltog i detta. Och det här är en mycket elegant bild som då egentligen visar just komplexiteten i hur man skulle då kunna förena då teorin för internationell handel med detaljhandelsteorin. Jag ska inte gå igenom alla de här, jag tänkte ha ett potpourri av vad jag skulle vilja kalla för segerdiagram. Det vill säga diagram som då innehåller väldigt många olika saker och som faktiskt då säger rätt mycket, men som tar ett tag innan man ordentligt har smält. Vad Seger gör här är att han tar upp aspekterna resursrörlighet å ena sidan och produktrörlighet. Jag observerar att det är en fyrfältsanalys med en femte mittpunkt. Som är just mellanhandeln som ligger då här. Och då är det egentligen då två stycken av de här rutorna som är egentligen av intresse. Den karakteristiska internationella handelsteorin som ligger där uppe med en hög produkt. Kan du låta den ligga kvar? Det får du prata. Lägga på en annan. Det är samma fyrfältsanalys som den som är där. Men den är skriven av Industriförbundet. Så den är mer pedagogisk. Eller mer innehållsrik. Det innebär det att i den nedre kvadranten så finns all marknadsbunden verksamhet. Det är alltså detaljhandel och den typen. Medan i resursbunden verksamhet uppe till vänster där, det är Olins fält så att säga. Det är hans nationalekonomiska teori som finns placerad där. I den här marknads- och resursbunden verksamhet där ligger alla de här flesta modellerna från Folke Christensson och Brems och Chamberlain och de här. De rör sig på en enmarknadsteori så att säga. I allmänhet är det Sverige är det nationen då som är gränsen. Och de, när Porter fick klart för sig det så kallade han detta som kluster. Det var ett kluster här. Det var att han kom på att de, bakom de internationella handelsföretagen låg vanligen ett nationellt kluster. Han hade tagit starkt intrycket av förhållandena kring Turin i norra Italien. Och sen tillkom Sölvelli från Sverige och han lyckades också hitta några sådana här kluster. För oss här i Göteborg så är det i allmänhet Orustklustret som vi tänker på. Det vill säga de här som sysslar med utvecklingen av seglande båtar. Där Holger är en av personerna. De ligger i samlat och sen så går de ut på marknaden. I den här fyrkanten, där ligger de stora teorierna. Det är teorin som ligger bakom den europeiska marknaden till exempel. Där är både resurserna rörliga och färdigprodukterna rörliga. Och på så sätt så fyller man ut den här, de här abstrakta begreppen med Industriförbundets mer konkreta synsätt. Och här har CG också lagt in Dunnings OLI-modell där ownership och internalization ligger således i mitten medan då L-faktorn framförallt ligger i den. Men observera Norden i mitten. Det är så i nationalekonomin att detta med Nord, det tog väldigt lång tid innan man fick med sig det och det är ofta centrum i grosshandel och företagande. Det var Palander som var professor här. Han avgick 1948 då jag började på handels. Han var professor. Han hade uppfunnit Norden så att säga. Men typiskt för den typens ekonomer var att de hade en teoretisk utbildning i mekanik. I bästa fall i statistisk mekanik men knappast utan i Newtons mekanik. Och det innebär att när de hittade någonting som en nod till exempel så hade de ett fysikaliskt exempel på det.
Och det hade Palander också, och hans efterföljare Puh hade också en fysikalisk företeelse som exempel på en nog. Så de hade inte någon ekonomisk konstigt nog. Palander har ju skrivit ett stort verk som heter Weitregets och Standortteori. Så var just en slags fusion av ekonomisk teori och lokaliseringsteori. Han fortsatte ju till Uppsala sedan. Det här är ett exempel på hur CG utvecklar sin modell här. Och då är från Olin via då Gerd Törnqvist. Norden kopplar alltså ihop flera olika ansatser så att säga. Till vänster har vi då den här fria ekonomin så att säga upp till vänster. Och sen har vi det med när resurserna är trögrörliga eller färdigprodukterna är trögrörliga. Då måste vi skjuta fram distributionsresurserna ut på marknaden. Där får vi då grosshandel och detaljhandel. Det är således då observationen av mellanhänderna som är väldigt viktig här. Jag går vidare till den här bilden, för att CG hade inte varit CG om det inte varit så att här finns det en konkret tillämpning också. Så att här är då IKEAs verksamhet som du har kört in i den här modellen. Ja, det hör till bilden att jag har tagit den ifrån IKEA. IKEAs årsredovisning lärde mig. Aha, så den har gått detta. Runt. I så fall. Men här visas då på ett väldigt elegant sätt hur företagsexpansionen kan då ske utifrån då den teoretiska globala strategin å ena sidan och hur distributionsnätet finns. Här finns både Michael Porter och Walter Kristaller och Dixit och Olin och andra på en och samma gång. Krysset i mitten där innehåller ju alltså detta med sortimentsammansättning och produktutveckling, som är en central funktion i de flesta kedjor idag, antingen det är modeprodukter eller möbler. Så själva det centrala know-how till företagen, det finns ju i Älvö, vad heter det? Älmhult. Så att, och det är en väldigt stark funktion, och det gäller de H&M och Lindex och de här också, att de har en väldigt stark know-how-funktion som tar fram och värderar nya produkter, och den ligger i centrum där så att säga. Och sen IKEA, de är ju raffinerade på att lägga ut produkterna och dela upp dem i små bitar så att säga, så att de kan produceras under enkla förhållanden. Och sen har de ju ett raffinerat system för distributionen sedan, med stora centrallager, några stycken i Europa till exempel, och sen ett stort antal affärer som är nog så listigt konstruerade. Alltså att man demonstrerar först interiörer i IKEAs butik. Va? Och sen så kommer den där massexponeringen av många stolar och många bord. Så att säga. Men man har kanske 50 eller 75 exteriörer där kök och sovrum och så vidare bildar enheter och där möblerna är uppställda. Och sen kommer man till en mass där man ska plocka åt sig de här paketerna. Och sen så kommer man så småningom ut till kassasidan och transportsidan. Det är ett infernaliskt skickligt konstruerat system som har vuxit fram dynamiskt inom företaget så att säga. Och här har det gått ytterligare 20 år och man kan säga att modellen var lite där. Så man skulle önska sig att en ung doktorand kunde ta sig an där, för att det finns ganska många olika saker som skulle kunna göras för att föra fram den här forskningen. Jag ska bara visa då. Ja, ni märker att här finns det många saker. Men här är ytterligare ett exempel på hur CG då kombinerar sin modell med ett antal konkreta saker. I det här fallet är det Lindex. Och hur de har gjort. Och Lindex har väl i olika avseenden också försökt använda sig av en Det är en intressant sak. När vi studerade Lindex här så hade de lagt ut mycket på skänker. Men nu tror jag att de har centraliserat, så de har i transport och lagerhållning i egen regi. Varför vet jag inte, men då jag tittade på det här företaget så var det Schenker som skötte det där arbetet i mitten.
Och de hade produktutveckling, låg i Alingsås. Det är väldigt svårt med ett modeföretag att få en konstruktiv, så att säga, extremt mode som det är fråga om här. Att få ett know-how som fungerar. Alltså ett exempel på hur man kan arbeta. Vad Sege här gör sen är att han går tillbaka då till Danny och Narula, som är liksom i klassisk international business-forskning, och använder deras modell för att visa hur Lindex själv har gjort och hur modellen då bör modifieras med utgångspunkt från detta. Det är alltså hur företagens marknad växer fram. Först är det närmarknaden, hemmamarknaden, som man satsar resurser på. Och sen så satsar man på den marknad som man känner bäst. I Ikeas fall var det den tyskspråkiga marknaden, och det beror ju på att ägaren var, så att säga, tysk banknuten och behärskade tyska. Och man satsade alltså på Tyskland och Schweiz och Österrike. Och sen först därefter lämnade man och gick över på den franska marknaden, som man hade otroliga svårigheter med i början. Men så anställde man 30 ekonomer härifrån, internationella ekonomer med franska som huvudämne, så det gick bra. För många av dem har ju gått väldigt bra också. Ja, det så den här modellen, den trakasserar vi ju yngre ekonomstudenter med, och försöker då i viss utsträckning också visa om den fungerar i en slags verklighet. Men Sege hade inte varit Sege om det hade varit så att utbildningen trots allt låg i fokus. Att i den här skriften så finns det nu en anknytning till hur lägger man upp det här på en handelshögskola. Var någonstans finns de olika programmen, och hur förhåller de då sig till varandra? Ja, det finns alltså i den mittersta sektorn där, så är det utvecklingen från en mycket praxisinriktad grundutbildning som jag kallar Bachelor of Science här. Men den var egentligen ännu mer praktiskt orienterad. Och sen så blir det då master med vetenskapliga inslag, och sen blir det då doktorer och så vidare, och forskning. Så att det är en förflyttning uppåt höger där på, så att säga, djupet i utbildningen. Och på den högra sidan där har vi praxis, där vi hämtar idéer på praxissidan, och i den vänstra är det teoretiska fältet, så att säga. Och målsättningen är alltid nu för tiden de här listorna som man gör över ställningen. Och idag är det i Europa så att St. Gallen är den handelshögskola som toppar Europalistan. Och Oxford och Cambridge ligger också mycket väl till. Men när det gäller ett masterprogram så är det alltså St. Gallen som ligger högst, så att säga. Och när jag studerade dem så ansågs det vara den bästa tyskspråkiga masterutbildningen. Men nu har de blivit bäst i Europa. De har ökat sin ranking. Och de var alltså väldigt... Men de gjorde en jättemiss. De var också medvetna om det här med syntes, alltså. Och de valde systemteori på det. Och den passade inte i slutändan. När den kom ut i det slutändan på utbildningen till de som hade praktisk erfarenhet, så uppstod en enorm kritik. Enorm kritik, alltså. Den skolan blev fullständigt nedsablad för valet av systemteori som integrerande medium. Och jag vet inte vad de tog vägen sedan med det, men det var ju chock. Vi har ju försökt följa St. Gallen på olika sätt, men jag håller med om vi hade kunnat gjort det lite mer systematiskt. Men för att just avsluta då med utbildningsanknytningen, så vad Sege gör i den här skriften är att också gå tillbaka till detta då. Det går ju naturligtvis att se detaljer här, men en mycket rik bild, kan jag ju säga, som dels tar upp då Svenska Handelshögskolan, alltså Hanken i Helsingfors, och deras upplägg. Och här är då Handelshögskolan i Stockholm och det upplägget som man har där. Och vad du vill visa i den här bilden, så handlar det lite grann om det som vi var inne på för en stund sedan, om institutionsorganisation versus centra och olika då fristående noder. I verkligheten så ser det kanske lite annorlunda ut på båda ställena. Jag ska säga det att
Där ser ni effekten av mängdteori. Det var någonting som jag lärde mig av professor Ganelius 1960. Då kom det från Frankrike, det här med mängdlära. Och min uppgift i det sammanhanget var att hitta exempel på där man kunde använda mängdlära för undervisningen. Och det här är ett exempel på en mängdteoretisk ansats i praktiken. Så att det är då mängden av alla grundläggande utbildningar i mitten där, och sen så är det en ny mängd med högre utbildningar, och sen är det stödjande organ i form av olika delmängder där. Så att det är resultatet av den mängdteoretiska utbildningen. Skulle man kunna göra en sån för Göteborg också? Orkar ni med lite detaljhandelslokalisering också? Ja, jag tycker det också. Jag heter Martin Öberg, jag tillhör sektionen för marknadsföring. När jag började en gång i tiden av så hette det ju distributionsekonomi. Jag har också försökt, alltså det som är intressant med CGS arbete, det är just det här med det lågutrinella. Att vara så lågutrinell, och jag har också arbetat med det här att se lågutrinellt på handeln. Jag har studerat handelsplatser och hur de växer fram. Och jag har haft en del diskussion då över åren, för jag har gjort det i drygt 30 år. Jag har haft en hel del diskussion med handledare och diskutanter kring det här med teori. Och jag upplever ju att när det gäller handel, handelsutveckling, lokalisering, etablering, så sker det väldigt mycket teoriutveckling på 10- och 20-talet. Det har vi, och du har redovisat en del sådana referenser med Kristall, Rayleigh med flera då, va? Alltså den är, sen har vi ett 40-årigt hopp till 50-60-tal där det är en ganska dominant också utveckling på det här med olika grundläggande teorier och modellutveckling som vi kan använda väldigt väl. Men sen händer ingenting. Sen är det som så, går vi då tillbaka eller går vi framåt 40 år från den tiden så ska vi hamna på 90- och 2000-talet. Men det jag studerar då, det är mer applikationer. Alltså man applicerar det som man kom på 20-talet och 50-60-talet. Men de här grundläggande modelldiskussionerna och modellutvecklingen, den har på något sätt, jag ska inte säga att den har avstannat, men den har gått över till applikation. Och då kanske det är lite ligger det som Johnny pratade om. Och även Sten var inne på. Alltså, är vi färdiga med teoriutveckling när det gäller handel och handelsplatser och lokalisering? Är vi färdiga där? Eller är det som så då att den här avsmalnande diskussionen som vi har haft kring det här med som då kom upp här, har gjort att vi har... Alltså idag så premieras inte den teoriutveckling som probability-modellen som Haft redovisade. Utan idag är det applikationer. Vi har blivit smalare, och vi ser applikationer, men vi ser inga nya riktningar. Ja. Det är min fråga. Ja. Jag tittar lite grann på Allumnu Party. Det här jag är den man som var först med Allumnu. Redan 1951 så inventerade jag handeln inom Olskrogsområdet, det här Olskrogstorget. Och där, för att det ansågs att man skulle bygga upp ett centrum med regionalt inflytande. Och när jag nu tittar på Allum så ser jag ju det att Dahl, som var en känd geograf för oss gamla, hans studie av handelns inflytandeområden stämmer ju precis med Allum. Alltså man kan bara dra en linje så här på Dahls karta. Och man har Allums område. Så det är väl en förklaring att det har fungerat. och därför så har det inte skett så mycket. Jag diskuterade detta med Persson i Stockholm. Han var ju den första som med Vällingby centrum. Och han använde Reilis modell. Han påstod att det fungerade för honom också. Så att det är väl helt enkelt så att det har inte kommit fram något slagkraftigt. Senare, men det borde ju finnas en hel del att diskutera i det här fältet. Särskilt när det gäller olika varutyper
när det gäller transportsidans utveckling och så vidare. Men det är fantastiskt alltså att det var väl likadant med Godlunds bussområden på sin tid. Att de stämde rätt väl med till exempel förhållandena i Bohuslän idag. Där all lanthandel minus en har försvunnit. Och det är i stort sett så att folk åker på samma sätt som under busstiderna. Ungefär samma sträckor som man kan åka med buss kan man åka med sin egen bil. Och det gör det att praktiken fungerar rätt bra. Det är nog en slump mera, tror jag, att det har blivit på detta sättet. I Sverige i varje fall. För Godlund studerar ingående busstrafikens influensområden. Och tittar man på dem idag så påminner de kolossalt mycket om hushållens områden när de kör bil. Och det är väl ungefär samma förhållande. Men vad som har kommit till det är motorlederna. Och de gör ju att det kan skjutas utåt väldigt kraftigt, va? Tycker man. Det är ju möjligt att det är så att inte så att teoriutvecklingen har avstannat, utan i själva verket att vi har en god teoribas som då gäller att, ska vi säga, bara kombinera ihop igen på ett rimligt sätt. Det är ju intressant att du tar upp Sandahl och Sven Godlund, för att det var då två professorer som arbetade diametralt olika. Att Sandahl arbetade induktivt. Han gjorde kolossala undersökningar om var någonstans olika personer handlar och vad de köper. Han bröt mot alla regler som vi lär ut på handelshögskolor om hur man gör surveyundersökningar. Han gjorde inga obundna statistiska urval, utan i hans fall så ville han försöka få ett så högt svarsfrekvens som möjligt. Han uppsökte skollärare och lantmanare. Han ställde frågan ut dem. Och präster. Han ställde frågan, vilka yrkesgrupper är det som finns överallt? Som tycker om att fylla i blanketter, för att det var en kolossal surveyundersökning. Och dessutom så vet en massa om hur det faktiskt är. Så att han valde ut folkskollärare och detaljhandlare och präster och fick ett fantastiskt svarsresultat. Och kunde då göra sina kolossala kartor på basis av detta. Men det var ju liksom en ögonblicksbild, och det var ju det tragiska med hans stora arbeten, att så såg ut och sen så ändrade saker. Medan då Sven Godlund arbetade deduktivt. Han utgick från de klassiska gravitationsmodellerna och försökte då estimera då avståndskoefficienten. Och nalkades egentligen exakt samma problem än från det andra hållet. Och vi som då unga studenter tyckte det var tråkigt att dessa båda äldre professorer inte kunde kommunicera med varandra, för att det var det som var problemet. Och att egentligen ha kombinerat sina olika idéer. Så att Martins inspel här har att göra med, det är möjligt att vi faktiskt egentligen har en rätt så hygglig bas. Det gäller bara att plocka olika delar ur den. Gäller den även för internethandel? Ja, där kommer ju liksom nya saker då in, alltså hela e-handeln. Då kanske Martin kan säga mer om hur tänker man då teoretiskt när det gäller e-handeln här? Det är en spännande fråga. Den är e-handelsområdet är ju så att alla pratar om det, men fortfarande så har vi inte fått en så stor genomtag. Men samtidigt så är det som så att vi vet ju fram igenom att vi kan inte ignorera det här tag. Vad som nu händer i användandet av de här modellerna som Bernd Haff redovisar med flera, så är det ju att vi använder e-handels nivå för att justera köpkraftssiffror. Vi säger som så att hur mycket av pengarna går in i butik och hur mycket går utanför butik. Och vad som nu händer, det är ju att e-handeln ser till att den där andelen som går utanför butik, den ökar. Så när vi gör de här olika typer av inputs till modellerna, så har vi justerat då för en köpkraft som är vid sidan av traditionell butik. Vilket kan innebära att vi får ett mindre behov över tid av kvadratmeter. Vilket i sig skulle innebära att vi har sett det sista stora monsterköpcentret, alltså Mall of Scandinavia eller Allrum eller så. För det är de som får mest tryck.
Alltså, det kan vi inte i alla fall, modellerna, men det är ju fortfarande alltså justeringar av befintliga modeller. Så frågan är alltså hur man ska komma fram till det. Så de här 10-20-talet, 45-50-60-talet och sen då det nya, vi på något sätt tvingas att komma fram. Och det kanske krävs ett helt annat tänkande. Så den här, jag är djupt imponerad över de sakerna som du skickar mig på något sätt. För jag tror jag ägnar en vecka eller två att försöka förstå vad som är fel med dem. Så är det inget fel i dem. Vilket blir väldigt irriterande. Jag tror att det blir så här modeller. Va? Men det är ju en sån som man kan reflektera över. Så när vi får det här. För fortfarande, e-handel är bara en justering av input, skulle jag säga. Jag köper mina böcker på Amazon. Jag har ingen aning om var de är lokaliserade någonstans. De är ju i datorn. Problemet med det är väl om man kan få betalt. Det vill säga, det är ju ett stort problem. Det där företaget Klarna i Stockholm tycks existera på att försöka klara ut betalningarna i e-handelssystem. Det tycks vara en givande affär i alla fall. Det är nog knepigt. Jag skulle säga det att jag var med på disputationen där, men hade inte hunnit läsa boken, jag fick den dagen innan. Men sen har jag läst den, och vad som är intressant är det att det är väldigt mycket statistik som är företagsintern på något sätt som du lyfter fram där i avhandlingen. Du sysslar inte med någon företagsräkning egentligen, eller något i den offentliga statistik så väldigt mycket, utan det är mest byråstatistik, det vill säga intern statistik som du har lyft loss ifrån något system som du är dåligt orienterad om. Är det så? Det blir så. Ja. Så det är ju intressant forskning om man kan lyfta fram det kunnande som finns i företagen, så att säga, och lyfta upp det så att man får del av det. Det finns rätt mycket tyst kunskap, så att säga, som cirkulerar i företagen, men som man som forskare har väldigt svårt att få tag i. Avslutningsvis, är det någonting som du skulle vilja lyfta fram? Någonting? Vår idé var ju då att nu har vi talat en del om företagsekonomi på lite olika håll, praktiskt och teoretiskt och dess olika tillkortakommanden och samtidigt dess möjligheter. Men vi hade också en ambition här att utifrån din enormt långa erfarenhet av företagsekonomisk utbildning och forskning, är det någonting som du särskilt skulle vilja lyfta fram? Att kasta över stafetten? Kan du ta fram den där bilden vi hade där, den fyrkanten, den första? Det är om jag kan fixa detta. Kan man trycka på den där kanske? Då var det den. Där, och så var det den första bilden, var det så? Ja. Nu ska vi se vad vi har. Jag gör så här. Inte den? Nej. Den! Den är bra. Ja. Jo. Det är en viktig sak här när man pratar om ämnenas förhållande till varandra. Jag vill liksom inpränta detta. Det är det att om man kan få en struktur i undervisningen som visar för den studerande hur det hela hänger ihop, så är det när det gäller handelsteori här så att ruta B där allting rörligt, där kan man tillåta sig väldigt teoretiska abstraktioner. Och där ligger sådana arbeten av Dixit och Norman och flera arbeten. Norman är professor i Bergen som är väldigt abstrakta. Och där ligger Dubreux som är ännu mer abstrakt för den franska skolan. De jobbar ofta i en ruta där allting är möjligt, så att säga. Det finns inga restriktioner. Olin däremot, han jobbade i ruta A där han hade den restriktionen att själva resurserna var fast i landet och färdigprodukterna kunde exporteras
Och han kunde alltså bygga modeller på den enkla förutsättningen. Medan i C, fallet C där jobbar flertalet av de klassiska företagsekonomiska marknadsmodellerna av Sven Nilsson och Brems och Chamberlain och de här. De jobbar på en sluten marknad så att säga, och diskussionen rör sig inom den hela tiden. Och så småningom upptäckte man i Sverige, var det Sven Nilsson och Folke Kristensson, att ordet export existerade inte så att säga. Men de noterade att det blir försäljningsmotstånd i landet så att säga om man gjorde för långa serier av viss produkt, så öppnade man försäljningsmotstånd. Och jag var personligen involverad att bryta det då det gällde Husqvarna vapenfabrik. För de hade då gjort om sin maskin så de skulle bestämma sig. Det var en typisk nationell produkt. De hade ju Singer och de här emot sig. Och de skulle exportera den här. Och då bröt vi så att säga den nationella gränsen. Och det är det som förestår Porter också när han pratar om kluster. Att man bryter sig loss ett know-how-kluster så går de ut på världsmarknaden. Den rutan D däremot, där samlas allt som har med normal konsumentorienterad handel att göra. För där är det alltså kundernas friktion som är svårigheten. Så här, man måste flytta fram produkten mot de kunderna som är mer eller mindre orörliga. Men det händer ju nu e-handel, och det händer det här med bilismen. Då jag sysslade med det här på 50-talet så var det ju det här med amerikansk handel, det vill säga en handel byggande på bilrörliga kunder som var det stora problemet. Men man sa det att inom 15 år så är det inte aktuellt, och så lade man ut en generalplan som byggde på att alla kunder gick till affärerna. Högstbo, om ni vill se det in action, så ska ni åka ut till Högstbo och Högstbo torget där. Där är höghus och så är det en butik i mitten kvar. Det är en ICA supermarket. Från början så var det 4 lokala butiker också, varav 3 tillhörde Konsum. Men alla de har försvunnit och det finns bara den här ICA i mitten. Och sen så i ditt distrikt där så finns en Kvantum i ditt centrum. Är det inte så? Där finns en ICA Kvantum i den där centrumbildningen. I varje fall i trakten där. Som förser hela området, alltså 10 gånger så stort område. Så att det där med nettoeffekten så att säga av handeln, det spelar då ändrade friktionen en väsentlig roll så att säga. Och när jag skrev ett utlåtande om Allhum för Partille kommuns räkning, så sa jag det att när det gäller långa prognoser så är den mest fantasifulla människan, den ska ni lita på. Och det är de som pratar om e-handel idag. Och det fanns nämligen sådana som hade lagt ner motorvägen i marken och järnvägen var inbyggd i tunnlar och så vidare. Va? Jag sa det, titta på det. Det är fantasier idag, men min erfarenhet av väldigt långa prognoser är att endast den mest fantasifulla personen har rätt så att säga sett på 25-50 års perspektiv. Så att säga. Jag sysslade med detta 1950. Jag skrev ett seminararbete i geografi om markytans utveckling. Jonas hade gjort en prognos över antalet anställdas utveckling i Göteborg. De skulle omsätta detta i krav på mark- och byggnadsyta och så vidare. Och om man tittar på de prognoserna idag så är det bara den mest fantasifulla saker som stämmer så att säga. Ingenting där man framskriver dagens siffror, 5 år, det är borta. Ja, så är det med prognosen. Men det är väldigt svårt att få gehör för det här. Det verkar ju fantasifullt när man i sin här officiell text ser. Idag är det ju arkitekterna som har fantasin mest. Låt detta bli ett slutord. Det har varit ett
förmån att få lyssna till dig och det här långa perspektivet av både företagsekonomisk forskning och utbildning och handelshögskolan. Glöm inte det. I stort av denna bild så att på, säga, på näthinnan. Integrationens kärna. Förstå det. Jag tror att vi är ganska många som har att tacka dig för all inspiration som du har haft på lite olika sätt, både innehållsmässigt och när det gäller strukturer runt. Så att det har glatt oss väldigt mycket att du har velat komma hit idag och vi kan förenas med en applåd för segerns insatser.